Sommaren är dyrbar för solfattiga nordbor och midsommaren har speciellt för oss svenskar blivit något av nationell folkfest. Vår besittning av det dyrbaraste vi äger, vårt fosterland, har så länge varit okvald att vår lyckliga röntkindare generation aldrig fått en samlande nationaldag. Den sorglösa svenska midsommarsamlingen har väl föga av nationellt patos, men ändå värmer ett par midsommarrullar ur minnenas filmkassett. Den här unge svensken fann vi dagen före midsommarafton något år, någonstans. Var? Ja, var är det naturligast att en grabb leker med en kryssarmodell? I Karlskrona, alldeles riktigt, i svenska flottans huvudstad. Här firades flottans dag, och även om pansarbåtar och liknande hårdfört flytetyg är vardagsmat för karlskroniterna, så är det sjömilitära intresset denna dag stegrat till topppunkten. Även för rena landkrabbor finns ju mycket att beundra och beskåda på flottans fartyg. Men på eftermiddagen lockar staden med ett publikbete av första ordningen, lövmarknaden. Framför den kupolkrönta tyska kyrkan och rådhusets pampiga pelarfasad böljar marknadslivet kring Karl den XI:s staty på Karlskrona stora torg. Han har en vid utsikt, stadens grundare. Det här torget är nämligen ett av Nordeuropas största. Men idag behöver han inte känna sig ensam. Tusentals marknadsbesökare stimmar kring stensockeln med föga underdåniga maner. I det brokiga marknadslivet utgör flottans blåkragar ett i alla avseenden mangrant inslag. Det är något visst med en sjöbeväring. Idag kan bara en sak dra blickarna från honom, och det är filmkameran. Jo, ni är filmad nu, det kan jag ärligen försäkra. Klockan 6 på eftermiddagen den 22 juni öppnas lövmarknaden, som är en särdeles gammal Karlskrona-tradition. I varje fall är det bevisat att den är lika gammal som stan själv, och den grundades 1679. Någon ren stadsangelägenhet har marknaden aldrig varit. Lantborna har i alla tider mött upp i tusental. Och den yngsta generationen finner som alltid det enda åtråvärda i ny, förbättrad och svåråtkomlig upplaga. En promenad i vagn är en dag som denna alldeles särskilt omväxlande och händelserik. Här möter ett par i den vackra gamla blekingedräkten. Kanske man i det sammanhanget kan påpeka att lokalpatriotisk djärva forskare påstår sig kunna härleda lövmarknaden till förfädernas midsommarfester och kult vid läskande och undergörande källor. En kult som kanske förflackats något, men bibehållit sin läskande karaktär. Min förfader, den gamle bärsärken, skulle dock säkert anmärka på mjödet. Detta om detta. Nu återvänder vi till nutiden, till Ristorgsbacken där Blekinge bondmoror håller kommers. Här binder man blomsterkransar allt vad de flinka fingrarna hinner. De där kransarna är en specialitet för lövmarknaden. Det hör till traditionerna att varje karlskronit ska ha minst ett par kransar i sitt hem där de bör sitta sommaren ut över ingångsdörren. Men själva marknadsdagen bekransar man lämpligen sitt ämne, och sämre prydnad kan en flicka välja. Nu tycks ju det täcka könet i Karlskrona inte behöva några extra prydnader ens för att tutta eld på stans brandkår. Den medfödda fägringen räcker fuller väl för ändamålet i fråga. Mot själva den förkroppsligade svenska försommaren kämpar den järvaste brandman en ojämn och hopplös kamp. Här brinner det för fullt i hjärtats alla knutar, och för en gångs skull tycks det inte vara så bråttom med släckningen. Ack ja, Karlskrona lövmarknad har börjat, och den slutar inte förrän klockan 12 dagen därpå. Att det ligger en natt emellan, det märker man inte mycket av. Det vill säga, det blir lite mörkare ett slag, just lagom för att den speciella Karlskrona-siluetten ska komma till sin rätt. Dagen därpå, på själva midsommarafton, är vi i Leksand. Var ska man uppleva en riktig midsommar, om inte i Dalarna? I socknarna kring Siljan vårdar man sig troget om gammal tradition. Ängar och backar vimlar av ungdom som binder markens blomster och björkarnas löv till kransar och girlanger. Med dem ska majstången i sinom tid smyckas, vackrare än i fjol och grannare än grannsocknens. Det gamla bruket att maja, det vill säga midsommarsmycka gården med grönska, omhuldas här starkare än kanske i någon annan landsända. Sedens ursprungliga innebörd är ju den att man ska tillförsäkra sig ett gott och fruktbart år.
På kvällen går marschen till Felornas låt ner till kyrkbåtarna. Leksands socken är den enda som ännu äger sådana trevliga farkoster. Där stuvas lasten av girlanger och blomster och blad, plockade och bundna av bygdens söta kullor. Och så går färden ut för älven till spelemännens fioli och lejande. Bryggan nedanför Majstångsplatsen är målet för kyrkbåtarna och deras passagerare. Här ska man i land och härifrån ska man i triumf bära sin blomsterprakt förbi beundrande åskådare upp till Majstångsplatsen. Och där ska stången klädas och pyntas och i all sin prakt resas mot en mjukt mörknande sommarhimmel. Och sen ska det dansas. Dalafolket dansar ut de sista meterna av denna lilla filmrapsodi kring en svensk midsommar. Två soliga, sorglösa minnen ur en filmkassett. Minnesbilder av ungdomlig livsglädje, av kultur och tradition, av Sverige.